Bonjour, detektiv Bergman. Hoppas allting är bra med dig. Eller så bra som det kan vara när ett mord har begåtts. God morgon, Denis. Hur ser läget ut? Inte så bra, monsieur. Offret heter Alfred och han dog plötsligt på en studentfest som tog plats här igår. Inget jag inte sett och hört förut. Nej. Jag tänker att jag var tvungen att ta ledigt från min semester till Gävle för det här. Men monsieur Bergman, du förtjänar ju en semester. Jag vet, men jag är vän med avfallsmannen. Hon bönade och bad om att jag skulle komma. Jag kunde inte säga nej. Oui, jag förstår. Det är totalt 6 misstänkta personer. Den första misstänkta är André. Han jobbar som en PT i Koteoalen och det ryktas om att han bor i någon av toaletterna. Den andra misstänkta är Stanley. Hon verkade som en väldigt lugn person, men där kanske finns en underbegraven som ni brukar säga. Stackars hund. Nästa misstänkta är systrarna Lily och Lana. Båda är mycket aktiva på sociala medier och YouTube, men deras senaste skandal har gjort att de är ute på mycket alis. Det uppmuntrade deras tittare till ett skadligt sminkborttagningsmedel. We're too pretty for this drama. It's their fault, it's karma. Looking follow for more. Och nästa är Akira 69 420. Jag tror det uttalas 69 420. Det låter betydligt bättre. Han är mycket aktiv på sociala medier. Men då är mest i forum och på Reddit. Sist är vi Greta. Kanske du har hört talas om hans pappa? Han äger en av de största läkemedelsföretagen i Sverige, Medtech. Han är också en student på KTH, på programmet Industriell ekonomi. Det var ett par rykten om att han kom in enbart tack vare hans pappa. Var var jag? Jo, just det, Tesla. Alltså, om en vecka har du ett förtalsmöte, investera nu, du kommer bli så jävla mycket. Min pappa känner vd. Och det var alla. Vad tycker du? Ja, det här kan gå många vägar. Men låt oss börja. Så såg ni. Nu ska du få lära dig hur man förhör folk på riktigt. Det finns ett franskt ordspråk som inspirerar mig väldigt mycket. Belle croix de la française de la pauvrie sera. Att predika det falska för att ta reda på det sanna. Utmärkt uttal, monsieur Bergman. Tackar. Om man endast ställer frågor kommer man aldrig få något svar. Men att inbjuda dem till att motbevisa dig, då kommer de göra allting klart. Incroyable. God dag. Vi kan börja med en enkel fråga. Mördade du Alfred? Nej. Nej. Nah, satan i perkel. Nej. Nej, det var ju det jag trodde. Ni är ju inte kapabla att begå ett sånt här brott. Det kan man ju se på direkten. Alltså jag är pacifist. Men jag har ingen rätt att säga vem som ska dö eller inte. Usch nej, jag avskyr blod. Det går inte att tvätta bort. Nej, det finns bättre sätt att bränna kalorier. Nej. Fast om du hade varit en riktig skurk, då hade jag blivit tvungen att dra en sänga. Nej, jag tror att det skulle vara ganska bra på det. Faktiskt. Du vet ju att jag lyssnar på jättemycket true crime podcast. Och jag tror att vi skulle vara rätt bra på det här. Ja, alltså det är väl bara typ så här slänga det i en soptunna eller va? Och sen så kommer sopmannen hämta det. Du kan inte bara slänga det i en soptunna. Du måste liksom dela upp det lite så att det är lite svårare att hitta. Du måste dela upp det i flera soptunnor. Där sa du någonting. Mord. Men alltså jag tror tjejer gör minst lika mycket mord. Det är bara så här, de blir inte påkomna. Alltså de snackar om så här mörkertal. Alltså jag tror bara tjejer inte hamnar i mörkertal. För vi är bara så bra på att klä oss
Att vi inte kan vara i mörkret. Vi är liksom i strålkastat och då vet de inte ens att vi är där. Alltså, där sa du någonting. Du vet vad de säger, alltså hiding inside. Vad var er relation till Alfred? Klasskamrater sedan 7:an. Barndomskompis. Våra föräldrar är vänner. Han var en klasskamrat på gymnasiet. Klasskamrat. Alfreds pappa var förtjust i min mamma. Mamma älskade honom. Och hon sa att de skulle gifta sig. Sen så lämnade han henne. Och hon har aldrig varit detsamma. Om jag någonsin ser honom, då ska jag ge han det han förtjänar. Och vad tycker du om Alfred? Ja, han har jag inga problem med. Eller hade. Alltså jag kysste ju honom under festen. Ja, alltså, jag var ju avundsjuk när jag var yngre. Men sedan dess har jag hittat min chakra. Och jag har lärt mig hur man släpper sådana känslor. Om ni hittar skurken, herr Bergman, skulle jag vilja rekommendera yoga till dem. Jag tror att det skulle hjälpa med deras inre batalj. Ja, helt okej. Ja, han var helt okej. Ja, Alfred verkar ju som en helt fläckfri guldgosse. Han verkade ju helt perfekt. Han förtjänade aldrig någon av de där priserna. Nej men alltså han var ju långt ifrån perfekt. Alltså han verkade kanske lite som det, men han var ju typ en teacher's pet och jag hörde att han var en ganska tråkig pojkvän. Nej, inte alls. Han var alldeles för tanig. Inga muskler på benen. Hur kan man ens kalla sig själv för en riktig man om man inte ens kan bänkpressa sin egna vikt? Ja, alltså han kanske var perfekt enligt världens kapitalistiska standarder. Men jag tror det viktigaste är att hitta sin egen perfektion. Sin inre perfektion. Det vet jag inte om Alfred lyckades göra. Alltså killen måste ha fuskat eller något. Hur kan de dela ut stipendiet till samma person i 5 år? Hade min pappa suttit i styrelsen hade aldrig det där hänt. Jag hatar perfektion. Att vara perfekt innebär att man inte kan förbättra sig själv. Oui, monsieur Bergman. Så vad tycker du om detta? Ja du Denis, jag vet faktiskt inte. Låt oss ta en titt på kroppen. Bitset. Vad har vi här, månntro? Vi hittade det här på Alfreds kropp. Ett visitkort från en viss Anders Pott. Du introducerade dig själv som Akira 69420. Men ditt riktiga namn är egentligen Torsten Pott. Son till Anders Pott. Eller hur? Ja. Akira 69420 är ett bättre namn ändå. Men oavsett. Hur kommer det sig att Alfred hade din pappas visitkort på sig när han dog? Ja, vi gjorde praktik tillsammans. Jag jobbade på fronten och han jobbade på backenden. Och varför tyckte du inte det här var passande att ta upp tidigare? För det var pinsamt. Alfred fick en massa beröm från pappa och jag fick bara en massa skäll. Det var väl säkert därför han hade visitkortet på sig. För han fick ett erbjudande om ett jobb. Och det var den här avundsjukan som fick dig att till sist begå mord?
Nej, absolut inte. Jag skulle aldrig göra något sånt. Det som egentligen försiggår här. Och där har vi dem. Ja, Vad fan är det som försiggår här ute? Hej, ja, det är från TV26 Nyheterna. Har ni något uppdatering angående målet? Ja, här är min kommentar. Ni stör brottsplatsen. Kan ni dra härifrån? Det kan vi inte, det är public service. Vi får prova något annat. Hämta in Andrej. Andrej, du lade upp den här bilden på dig själv på Instagram. Varför kollar du på min rumpa? Jag gör det som behövs för att lösa fallet. Och kan du säga mig vad som är här i bakgrunden? Vi bearbetade fotot. Och på en etikett kunde vi se tumlare. Något som är både olagligt att äta och fiska här i Sverige. Nej, det måste vara fel. Jag är vegan. Och vad är det du äter där? Inte kyckling. Jag hade behövt bekräfta det genom att söka igenom din lägenhet. Men om du kunde hjälpa oss ett hum på spåren av vad som hände igår kväll så skulle jag kanske inte behöva göra det. Så jag föreslår att... Det är som att man blir sig själv. Förstår du? Man blir en människa. Ja, tjena chefen! Är det bra eller? Jag driver en podcastsektor mordbar, undrar om ni har något nytt angående mål. Nej, det har vi inte! Stick härifrån! Det här är en aktiv brottsplats. Kom igen ni. Och hämta in Stanley. Stanley, vad gjorde du när övervakningskamerorna inte såg dig? Jag chillar väl bara. Och det var inte så att du möjligtvis hade några kantareller den kvällen? Va? Nej. Intressant. Vi hittade nämligen en plastpåse på golvet. En plastpåse med spår av kantareller och dina fingeravtryck. Jag hade tänkt skicka in den till polisen. Men om du kanske skulle kunna hjälpa mig att få ett hum om vad som hände igår så kanske jag inte skulle behöva göra det. Jag har ingen aning, mannen. Du minns inte att någon agerade skumt under kvällen? Jag svär, brorsan, jag minns inte om någon var skum, jag lovar. Men vad nu då? Tjena TikTok, ska jag hört så är Lili och Lana just nu en del av brottsutredningen och jag står just nu utanför huset brottet hände. Okej, jag kommer behöva be dig Jag har därifrån. hört att Lilis ex var den som dog i det här huset. Ex? Så att det var Lillys ex som dog där inne? Ja. Och hur vet du det? Så där kan inte jag bara lämna ut, mannen. Tack så mycket. Right. Så Lily la ut det här på sin senaste TikTok. When your ex passes out during a house party and you're like, that is such an it. Like, why is he just laying there? Hur kunde vi missa det här, Denny? Hade vi sökt igenom Lillys väska än? Polisen ville lämna det åt dig, Monsieur Bergman. Jag hoppas det här är viktigt. Jag har inte råd att missa flera träningspass. Var är vi? Jag ska vara ärlig. Jag gillar inte någon av er särskilt mycket. Men jag har konstaterat att bara en av er kan vara en mördare. Lily, stig fram. Men va? Du kommer nu arresteras i samband med mordet på Alfred. Men... Va? Du och Alfred gjorde slut för 2 veckor sedan. Och när du såg honom kyssa Lana på dansgolvet så blev du så arg att du dödade honom.
Vi hittade vita pärlor från ett halsband han hade gett dig i present. Och en tom sminkborttagningsflaska. Samma sminkborttagningsflaska som ni hade gjort reklam för i våras. Samma produkt som visade sig vara väldigt skadligt. Va? Vad har det med saken att göra? Ni hamnade i en väldigt stor kontrovers. Ni hade promotat den där produkten. Och jag tvivlar på att ni använde upp hela flaskan då. Där ni för bort henne. Nej! Men, nej! Jag är oskyldig! Silver är inte ens min färg! Ja, alltså det är väl bara typ så här slänga det i en soptunna eller va? Och sen så kommer sopmannen hämta det. Vem där? Mamma! Förlåt! Mamma! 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 Denis, samla alla misstänkta. Vi har arresterat fel person. Först och främst kan Lily komma fram igen. Du kan ta av henne handklovarna, Denis. Är du säker på detta, monsieur? Jag har det här, Denis. Kan du vänligen gå och sätta dig igen? För bara 24 timmar sedan trodde jag att jag hade löst det lättaste brottet i mitt liv. Jag trodde jag hade alla pusselbitar på plats. Tills jag insåg att det fortfarande saknades en. Men jag har hittat den. Personen som mördade vår kära Alfred var inte Lily, utan en annan person i det här rummet. Greta. Ursäkta, är det ett skämt eller? Du hittade ju en av Lillys pärlor på Alfreds kropp. Ja, det trodde jag också. Tills jag hamnade i en jakt med en maskerad individ igår. En maskerad individ som hade detta i fickan. Ett kvitto från Ica. Ja, till synes obetydligt. För det mesta så har det bara godis, chips och lite läsk på. Men ett objekt på kvittot stod ut. En donut deluxe från Ica. Alltså jag fattar ingenting. Men med all respekt, monsieur. Varför berättar du detta? För jag gick till Ica och köpte en donut deluxe.
Pärlan som hittades på Alfreds kropp kom inte alls från Lillys halsband, utan en bit pärlströssel från en donut deluxe som sedan injicerats med gift och matats till honom. Okej, hur bevisar det någonting om vem som mördade Alfred? Alltså det där kvittot kan ju till vem som helst. För kvittot innehöll inte bara donut, utan även 5 påsar filidutter. Något som du visat dig vara väldigt förtjust av. Alla gillar filidutter. Nej. Det är fullständigt vidrigt. Okej, så kvittot kanske tillhör mig. Varför skulle jag mörda Alfred? Han kanske bara satt i halsen. Jag frågade mig själv det också. Under min intervju med Torsten, jag menar Akira 69420, så fick jag reda på att Alfred hade gjort praktik under Torstens pappa. Men jag missade en väldigt viktig detalj. Företaget på visitkortet. Medtech. Gretas pappas läkemedelsföretag. När Alfred gjorde praktik som backend developer fick han tillgång till tusentals filer som avslöjade Medtechs mörkaste hemligheter och tänkte gå till polisen med beviset. Men någon fick reda på detta och stoppade honom. Greta fick tag på giftet genom sin pappas företag och jag skulle gissa att det finns en spruta i soppåsen hon sprang iväg med igår. Sprutan som användes för att injicera giftet i donuten. Det här är ju löjligt. Har du något bevis utöver dina långa monologer? Jag rotade igenom din väska och jag hittade det här. På det här USB-stickan så finns allt bevis jag behöver för att sätta både dig och din pappa bakom lås och bom för en lång tid. Allting finns redan på molnet. Denis, kan du ta hand om det här? Oui. Händerna bakom ryggen. Det här är mitt favorit. Adjö allihopa. Ja, Denis. Ännu ett fall löst tillsammans. Oui, monsieur Bergman. Très bon travail. Alors, vad ska du göra nu? Ja, en semester hade suttit bra.